Ja, kära vänner. Nu är det dags igen. Det är dags för ännu mer folkbildning. Ännu mer folkbildning, ja. Tänk om det här har varit planerat väldigt länge. Tänk om dramaturgin är författad av artificiell intelligens. Tänk om det är planerat så, alltså. Vojne, vojne, vojne. Först är det hemligt, sen är det militärt hemligt. Sen blir det företagshemligheter. Sen är det common knowledge. Ja. Kan det vara så illa, alltså? Kan någon ha tänkt till big time här, alltså? Ja, big time. Jag vet inte. Skulle kunna vara så faktiskt. Det är ju så. Fantastiska tider i pensionatparadiset. Svensken tuggar. Vi skriver den 9 januari 2023. Och ny vecka börjar som alltid med ett måndagsmys. Ja, det är ju många saker som står på lut. Och vi håller väl fast vid vad vi har sagt. Eftersom det är inte just så mycket som tyder på att det ska gå på något annat vis med EU, NATO, Israel, de här överstatliga strukturerna liksom. Som springer globalistintressernas ärende. Det där är ju speciellt, det får man säga. Lite lätt, va? Det blir bara mer tydligt. Ja, det skulle slå in härifrån genom den amerikanska inrikespolitiken och en motor, ett momentum på något vis skulle skapas av någon anledning. I Ukraina. Ja. Det var ju så, ja. Men först ska ni som vanligt ha det allra, allra största och tack för det ni gör i det här. Ni är helt otroligt fantastiska och vi ser hur man på olika håll inte gläds riktigt lika mycket åt det här. Vi adresserar de här frågorna som vi gör då. Det största av tack ska ni ha för går på Swish och Patreon. Det största av tack ska ni ha för att ni fördjupar er på karlnorberg.se som målet. Det största av tack för att ni hakar på telegramtjänsterna. Och sen är det där med underbloggarna, ja. De har blivit lite populära och gnälla på de här för olika, ja, vad ska vi kalla dem för? Intresseinriktningar kanske, jag vet inte. De verkar inte riktigt lika intresserade i alla fall. De har mycket att säga. Fast de har inte så mycket att säga i sak. Det är ju lite som vanligt det där. Det handlar ju om att prata i person då. Och inte sådär... vad kan det bero på att de gör så där? Egentligen ens. Jag vet inte. Den amerikanska kongressen och utredningsmakten och verkar som att det där har gått i mål så långt i alla fall. Och det beror ju inte på att det saknas hållhaka på McCarthy. Det är till och med så jävla dumt alltså. Så, frågan är vad det där är. Det är allmänt känt att han liksom kryptobörsen där till exempel. Men frågan är alltså, kan det vara planerat? Till och med så. Det vet man ju inte. Det skulle kunna vara faktiskt. Det skulle nog lite Rubiks sådär alltså. Ja. Och Ramzan Kadyrov där, han har ju lagt en enorm insats på det här med Ukraina.
det där är lite konstigt. Eller så är det inte så konstigt faktiskt. Nej, det är nog kanske lite mindre konstigt än vad många tänker sig. Mm. Och det här med geospatial data alltså. Kan man ha samlat in det där länge då? Alltså? Kanske har man redan allt. Ja. Och nu har man det gånger 2, 3 och 4 också. Av någon anledning. Mm. Leds vidare på något vis där. Skulle det kunna vara så också. Kadyrov, han är emellertid inte orolig alls för det här med de här tre ja, miljarderna dollar som amerikansk stöd då. Mm. Han påstår att det här är liksom rena tvättmaskinen. Mm. Vad menar han med det alltså? Och är det så som är fallet, då blir det ju extremt tråkigt för dem som är inblandade i det här. Faktiskt. Det kommer ju bli jättetragiskt och banalt helt enkelt. Girigheten verkar kort i tanken. Mm. Inte ens primitiv och effektiv alltså. Nej. Jag ser en del som är oroliga över utländska biståndet till Ukraina, säger Kadyrov. Oroar inte. Det här är en fungerande penningtvättsystem. Västerländska och ukrainska tjänstemän kommer att förskingra de här medlen. Och inte mer än kanske 15% av hela biståndet kommer att nå till skyttegravarna. Säger då TASS att Kadyrov har sagt på Telegram då. Kadyrov sa att han inte är ensam. Eller att han inte var orolig för fientligheterna på ryskt territorium. Det här är våra regioner som valde att ansluta sig till vår stat. För att skydda sitt folk från satanistiska handlingar från ukrainska och NATO-nationalister. Mm. Konstigt. Omkring 300 tjetjenska krigare, eller militärer då, har från förbandet Omon Special Purpose Mobile Unit har utplacerats till Ukraina från flygplatsen i Grozny. Skrev Ramzan Kadyrov på Telegram. I september kallade ryska utrikesministeriets talskvinna Maria Sakharova västerländskt bistånd för ett stort penningtvätts- och korruptionsprogram. Och sa att Kiev-regimens huvudmål är inte då att ja, förlora det militära och finansiella stödet till Ukraina från USA. Och inte bara från USA utan också från NATO-allierade och så vidare. Som de inser att de inte kommer att hålla länge utan det. Alltså. Mm. Och naturligtvis, detta är en del av ett enormt groteskt korruptionsprogram för att häva bort och tvätta västerländska pengar genom Kiev-regimen. Mm. Ja, men utredningsmakten nu ligger ju i kongressen. Det är ju förargligt här att det kommer här sånt här. Vilka antydningar. Mm. Man måste ju åtminstone säkerställa då att det inte är rätt det, Kadyrov säger. Mm. Det bör man ju göra. Och då kan man ju säga, skulle det visa sig att det är på det viset, då, ja, vad blir det då egentligen av det här? Det blir inte så bra, va? Då kan man säga att det slår in lite grann i Sverige i vart fall. Mm. Kan man nog säga. Ja. Den amerikanska inrikespolitiken, jag vet inte, de här människorna. Det lär ska ha gått lite hyfsat i alla fall för trumpetgossarna där, Branson. Mm. Får väl se då, vad blir av det där. Men utreda ska du göra. Och frågan är om man redan har geospatial data på det här. Man har all kommunikation helt enkelt. Mm. Och det är en stor del av utredningsarbetet. Man sparkar väl 80, drar bort finansieringen gör man från de här 83 eller 87 000 som man 87 000 var det, eller 86 885 tror jag. Mm. Ja, IRS-tjänster, men är de kanske klara? Vet du då? De håller väl på med skattedeklarationer och sånt. Mm. Ja, det kan ju redan vara klart i så fall. Ja. Det kan ju redan vara klart i så fall, ja. Då kan det ju ta lite fart där då.
Om så är fallet alltså. Om det är planerat. Om det här handlar om folkbildning, om det här baseras på en stingoperation. Då kan det ju bli så. Men det kan vi ju inte veta. Nej. Det är konstigt det där alltså. Mm. Men det är nog mycket saker som vägs på våg nu. Mena tekel och farsina. Mm. Konstigt faktiskt. Det är ju konstigt. Jag undrar egentligen hur mycket som våra politiker vet och förstår av det här. Mm. Förstår de allt? Nej, det gör de inte. Det gör de inte. Mycket förstår de då. Ja, det går väl inte att säga. Men det här geospatial data-grejen, alltså det... Det verkar svårt att chattra bort det, liksom. Mm. Det är nog inte lika lätt att komma ur det här nu som det har varit, faktiskt. Ursäkta. Det har jag faktiskt svårt att tänka mig. Och, ja... Det här med Ukrainas misslyckande vid fronten förvärrade Zelenskyjs reaktioner med armén. Alltså, Kiev kan inte be västvärlden om militär utrustning för att besegra Ryssland, men allt, ja, de kan inte sluta. Alltså, och det finns inga soldater att använda de här då, konstaterade den japanske statsvetaren Akihiro Matoba i en artikel i Yahoo News i Japan. Ukraina är i ruiner och dess infrastruktur är faktiskt taget förstörd. Det kan inte återlämna de förlorade territorierna. Eller, ja. Och ännu mer för att vinna. Det finns bevis för att Zelenskyj redan har förlorat politisk makt i Ukraina. Relationerna mellan honom och den stridande armén blir bara värre, konstaterar artikeln. Men det är konstigt. Mm. Och nu verkar det ju bli lite grann så att det här med att ge bort pengar så där lättvindigt, det verkar inte vara lika populärt riktigt längre. Det gick över i helgen helt enkelt. Mm. Jag gjorde ju det, ja. Ja, det blir inte bättre. Nej. Oj, nu, vad ska det bli om allt det här helt enkelt? Ja. Som sagt, det är lite speciellt. Jaha, och stackars Carl Philip förlorade tronen och ja, 50 miljoner där och 8,4 miljoner av de 50 var investmentbolaget Investor. Så man äger också aktier i bolag som Swedbank, Ericsson, Essity och Alfa Laval. Mm. Ja. Den nya successionsordningen kostar honom minst 50 miljoner kronor. Mm. Konstigt. Hela den där grejen med det här kungahuset är ju konstig. Mm. Det här med att vara en liten penningmonarki där. Är det verkligen riktigt lyckat i alla lägen? Ja, jag vet inte. Känns inte så där helt up to date faktiskt. Känns lite halvsekt. Mm. Lite kanske i alla fall. Ja, det börjar ta sig i alla fall på sina håll, så är det ju. Ja, som sagt, det är ju lite tydligt det här nu, vad det här handlar om, kan man ju säga. Och en annan sak som är lite märklig, det är det här att, ja, han Pettersson där, Jordan Pettersson va, tror han heter, ja, han börjar snacka AI nu. Och han håller ett långt anförande, långt, inte så långt, men... Ja, anmärkningsvärt hur mycket kapacitet och vilka möjligheter som öppnar sig med hjälp av den artificiella intelligensen. Mm. Jag tänker att han visste det före militären ändå. Alltså. Mm. Det är ju det. Det är ju det som är så konstigt. Mm. Faktiskt. Eller så är ju inte det här så konstigt. Egentligen.
Det är ju så. Faktiskt. Och vi får väl se helt enkelt. Man röstar fram årets värsta skatteslöseri i Sverige. Ja, vad ska man säga? Slöseriombudsmannen. Var det han Per Ström som var det talet? Var inte han och sånt? Jo, jag tror det alltså. Och ja, och det är ju liksom en skrämmande räcka verksamheter det här. Keynesianism, nationalekonomin alltså. En fin sport alltså. Det är bra, det är bra. Just precis, ja. Keynes, ja. Ett ränteklimat som har varit speciellt. Alltså nu är det ännu mer speciellt. Mer speciellt än någonsin tidigare faktiskt. Kanske det är skuldmättat det här systemet. Kan det vara en liten anledning till någonting här? En smula. Ja, det är nog det. Alltså, det är nog det. Varför det pratar inte andra om det här? Konstigt. Det är märkligt. Når de inte upp? Jag vet inte. Har de andra tankar bakom varför de håller på med det här? Jag vet inte. Är det stor idé att rösta i det här systemet överhuvudtaget? Kanske det framgår att det finns statschefer som mer eller mindre ger sig och låter det här fusket äga rum för att exponera det här missförhållandet. Kan det vara så jävligt alltså? Ja, jag vet inte. I USA verkar det ju vara som att FBI och CIA och Nancy Pelosi och hej och hoj och sådär alltså. Ja. Jag vet inte. Det verkar som att det här har jävlar funnits storsäcken alltså. Det verkar inte vara så mycket som faktiskt inte är rätt så tajt riggat, skruvat. Omfallen liksom, de är ju, om man tänker sig så här, man gör en sån här matris då över vad som är farligast på kort och lång sikt så här och sen som olika omfall och så vidare i det där då. Skulle det vara möjligt för en dator att processa den här typen av information kanske? Jag vet inte. Kanske är det moderna kriget allt det här liksom, det är det handlar om på något vis. Den här stora delen med informationshantering där man, ja, så att säga, ja, man för ju det faktiskt, det kriget för man ju främst mot hemmabefolkningen. Det är ju den stora delen det. Ekonomin där, ja. Ja, det är ju en massa, ja, vad ska vi kalla det för, myter, legender och så vidare som inte verkar ha någon så där egentlig bäring på de förhållanden man har sagt ska verka gällande. Det verkar inte så alltså. Det här med inflation och pris, det verkar ju liksom ha spårat ur fullkomligt. Och det ska vi väl säga först som sist så att det är väl inte säkert att man kan köra det här på samma sätt i olika länder. Men för att göra det här lite övertydligt tror jag att vi har lite möte i helgen här, tror jag. Lite centralbankschefsmöte. Ja. Till den, ja. Finansinspektionen. Han är knappast på den platsen utan att någon har tänkt något. Och frågan är vem det är som har tänkt då. Man skulle väl kunna misstänka så här att vad då familjen Wallenberg tänker i det sammanhanget är väl ungefär vad katterna och lådan då skulle man kunna säga. Jag tror inte det spelar så stor roll faktiskt. Man kan ju säga så här att hade de haft ett större mått av handlingsfrihet så hade det inte sett ut som det gör då. Nej, hade det inte gjort.
Alldeles säkert. Och han börjar ju komma fram nu till i USA där med Ericsson Report att det handlar ju rätt mycket om det här med, men då säger man ju ledningarna sådär, men trots allt så ledningarna är ju bara ledningar i den meningen. Ja. De styr ju ingenting på det sättet. Nej, det gör de inte. Utan det är transmissionen som styr. Växlarna. Där är det mycket mer känsligt. Ja. Fantastiskt. Konstigt det där. Men så skulle de aldrig göra. Swedish Kings of Cyber War. Det vet inte jag. Är det någonting att ta till sig? Tror jag. Kan det vara allvarligt det där? Han Snöden eller vad han heter. Han verkar tycka att det är allvarligt. Ja. Och han hakar väl, var inte han liksom någon med han Rogers där? Tror så kanske, nej. Eller var, jo, det var det, ja. Just det. Ja. Men han är ju rysk medborgare nu, ja. Det är ju det. Han är ju det. Men det är ju lite sådär. Faktiskt. Och ja, vi mot Sverige samma lika. Ja, ja visst, då säger då finska utrikesministern att vi används mot Sverige. Och han gillar inte det alltså. Och ja, att Turkiet öppnat för att släppa in Finland men inte Sverige. Ja, det är ju en fräckhet som heter duga alltså. Och Recep Tayyip Erdogan har ju fingrarna i nu, eller i Ukraina-frågan som förhandlare alltså. Medlare på något vis tycks det vara. Och han har ju lite att göra med Sverige då, verkar som fortfarande alltså. Ja, det här irriterar Finlands utrikesminister Pekka Haavisto. Alltså Finland används mot Sverige och jag tycker inte om det, säger han till Aftonbladet vid konferensen i Folk och Försvar då i Sälen. Att Sverige är ett större land med fler kurdiska minoritetsgrupper är en sannolik förklaring till att processen kring Turkiets ratificering är krångligare än i Finland, enligt Haavisto. Han tillägger att det är omöjligt för de nordiska länderna att planera säkerheten utan Sverige. Det verkar ju inte så självständigt. Och jag vet inte, nordiska länderna i Norge, nordisk land. Det tror jag. Jag såg några norrmännen någon gång på ett nordiskt mästerskap i alla fall. Det vet jag bestämt. Alltså. Jag vet inte, fan är det där? Konstigt. Men det är klart, det finns ju några företag där i Norge kanske som är de inblandade i det här som vanligt. Vi kommer ju tillbaka till det där hur vi än gör, men vi kommer ju aldrig ifrån det där. Det är ju bara så, det blir bara snävare och snävare och snävare. Det är ju så. Det blir bara värre framåt natten alltså. Och det får vi nog räkna med att det måste bli ett tag här nu, faktiskt. Och ja, vad man ska dra för slutsatser än så länge kan vi nog så att säga vänta lite med, eftersom det är tämligen vittgående det här strategiska planeringsarbetet alltså. Det är mycket som ska jacka i nu, det är det faktiskt. Ja, och vi får väl undra lite grann om det här med pensionerna används för att köpa röster. Ja, pensionssystemet har ändrats i grunden. Från att vara nästan självfinansierat och baserat på inkomst har det blivit ett lika för alla system. Är det så vi vill ha det där på något vis? De här måste vi, alltså, avkastningen där. Var det med i den här kalkylen för pensionssystemet att det här systemet kunde bli skuldmättat? Alltså det gick inte att ta upp det här. Varför inte då? Alltså då hade de fler fattat att hela systemet var en bluff. Ja, man kan ju tänka sig att det skulle fler kunna fattat då. Ja. Det kanske inte var någon bra idé då. Alltså. Man fick köra så långt man kunde helt enkelt. För man stod redan för långt ut på plankan. Och nu hade hajarna samlats där nere i vattnet. Ja, fantastiskt alltså. Man får ju nästan en känsla av att det är lite masochistiskt nästan över det här. Ja,
Över hälften av landets pensionärer får garantipension. Det betyder att inkomsten för allt fler inte styrs av hur mycket de har jobbat. Nej. Pensionsmyndighetens analyschef medtar att Sveriges pensionssystem håller på att vittra sönder när kopplingen mellan arbete och pension successivt överges. Ja, om det ska bygga på en finansiell tillgångsprisinflation, alltså bostäder och värdehandling eller värdepapper, finansiella instrument, alltså. Ja, då är det ju lite så kanske, va? Det kan inte bli så mycket annat, tror jag. Det blir mycket märkligt det här, alltså. Alltså det som brukar kallas för livsinkomstprincipen, som har tänkt att vara en av grundbultarna när systemet infördes på 1990-talet. Orsaken är inte att det har fattats beslut om att modellen ska skrotas. Däremot har politiker från höger och vänster under de senaste åren använt höjda pensioner för att vinna snabba politiska poänger. Det tydligaste exemplet var förra hösten, Magdalena Andersson och Nooshi Dadgostar gick henne till mötes då för tillträda som statsminister, var Ulf Kristersson pressades av Jimmy Åkesson att ge sig in på samma bana. Ja, resultatet är att allt mer betalas ut utanför det ordinarie pensionssystemet. Det betyder att pengarna tas från statsbudgeten utan att det har skett någon diskussion eller ens ett erkännande från landets politiker om att principerna för pensionssystemet stegvis har ändrats i grunden. Och ja, det där är ju lite konstigt, alltså. Har man varit tvungen att göra så kanske nu? Ja, men Riksbanken har ju ett ansvar där, prisstabiliteten. De hade ju ett inflationsmål innan. Vad bra det här har blivit. Ja, de kan inte spela roll. Men det var inte samma sak ens det där, alltså. Eller bytte de bara sådär liksom. Ja. Jag vet inte. Det där är lite sådär. Ja. Det är lite som det är nu helt enkelt. Och det där lär ju svida så det räcker, om vi säger som så. Inom en inte allt för avlägsen framtid. Inom en inte allt för avlägsen framtid så har då den tidigare Donald Trump-rådgivaren John Bolton, ni vet han med kollegieblocket där med hemliga anteckningar på utåt. Så alla kunde se dem. Han bestämde sig för att kandidera som USAs president i valet 24. I första hand på grundval av att vi behöver en mycket starkare utrikespolitik, alltså. Och han är ju rena seriefiguren i det sammanhanget. Det får man ju säga. Han har gjort mer för Donald Trumps popularitet än väldigt många andra, helt enkelt. Ja. Han är ju så att säga en lysande exponent på den stjärnhimlen. Alltså, det måste man ju säga. Fantastiskt. En riktigt rolig gubbe, alltså. Jag tror att det är viktigt att man förstår, inte bara i Moskva utan även i Peking, att oprovocerad aggression mot era grannar inte är något som USA och dess allierade kommer att tolerera, sa den 74-årige för detta diplomaten. Jag skulle inte ställa upp som en fåfäng kandidat om jag inte trodde jag kunde springa på allvar. Då skulle jag inte komma med i det här racet, alltså. Ja, det sa han i programmet som inte sändes i USA. Ja. Ja, nej, men det låter ju lovande i alla fall då, sådär. Och ja, efter att ha fått sparken från Vita huset blev han en kritiker av Donald Trump och publicerade 2020 en memoarbok med titeln The Room Where It Happened. Och ja, som sagt, han vet precis vad han gör, kan vi säga. Det kan vi säga, helt säkert. Ja, och... Ja, som sagt, kan det vara så att det är en dator som har gjort allt det här, alltså? Ja. Han berättar lite om det, den här Pettersson där. Inte så, just den här tagningen på det som jag gör här. Utan han sa ju liksom att han kunde ju skriva manus till filmer och vilka karaktärerna, vad de skulle ha för utseende. Han kunde göra allt i minsta detalj, alltså. Ja. Och det var ju sånt som alla hade tillgång till. Det var ju liksom inte den värsta kinesiska
högprestandaenheten då, eller entiteten kanske man ska säga i de sammanhangen. Ja. Det är ju lite lustigt, det får jag säga i alla fall. Ja. Och kinesiska tjänstemän dör av väldigt stark covid där nere nu. Ja. I tidningarna. Ja. Men nu har de kommit på att de börjar sno organ också, folk som är sjuka sådär. Det är konstigt. Men smittar inte det då sådär liksom med blod och sånt där, eller är det inte så? Vet inte riktigt. Nej. Man måste kanske ha en munblöja för att komma in liksom. Jag vet inte så. Jag bara funderade lite på det här. Ja, faktiskt. Det blir lite diskussioner kring det där förstås då. Och man undrar ju det här med organ och sånt där. Det ligger ju nära till genetiken och sånt också. Vi hade ju en rätt så framgångsrik sån här krigskirurg en gång i tiden också. Det hade vi. Bosse Rybäck, ja. Just det, han, ja. Han satt väl i någon sån här utvinningsföretag en gång också, en styrelse, typ Mineralinvest eller sådär, va, tror jag. Gjorde han inte det? Hur hamnade han där? Jag vet inte. Snoddes det organ någon annanstans? Nej. Jag vet inte faktiskt. Ja. Det är konstigt hur det kan se ut liksom. Och nu testas EUs digitala plånbok. Alla använder den om några år. Och det här är liksom en snygg tagning. Det är samma sak som Jordan Peterson där med AI liksom. Möjligen skulle man kunna misstänka att militären skulle använda en sån här tillgång utan att säga till. Alltså det, överraskningsmomentets fördelar är trots allt något större än nackdelarna. I militära sammanhang om man har ett mål man vill nå. Sådär alltså. Med mobilt bank-ID kan vi idag bevisa vår identitet digitalt, men nu tas nästa steg på EU-nivå, alltså en digital plånbok där alla våra identitetsanknutna uppgifter samlas och kan styrkas. Och Bolagsverket leder arbetet med en pilot för att testa hur olika flöden kan se ut. Att bevisa att man i firmatecknandet har en specifik examen är inte särskilt svårt när du är hemma i ditt eget land, men det är svårare om du är i ett annat land. Men nu arbetar EU på att ta fram ett ramverk för en digital plånbok där alla uppgifter ska kunna verifieras i olika medlemsländer. I plånboken hanteras alla de intyg och identiteter som kan bedömas som behövas, som pass, körkort, vaccinationsbevis, olika biljetter eller intyg på din ålder eller att du är firmatecknare. Ja, det verkar på något vis som att det blir en brytpunkt här nu alltså. Vi måste nog ta ett steg. Undrar om det är från att vara filosofiskt materialistiskt orienterad till att bli intellektuellt emotionellt orienterad. Jag undrar vilket det är faktiskt. Vilket kan det vara? Vi bör nog ta det steget. Annars blir Jordan Peterson varianten. Den kommer slå rakt in alltså. Det kommer bli ett helvete bara och vi kommer vara dummast på, ja. Och de som kontrollerar AI kommer bestämma allt. Men de kanske gör det för allas bästa ändå. Det kanske man kan göra även med det här. Fast det är klart det blir svårare att fuska själv då, det blir det ju. Men förr eller senare kanske man får välja då alltså. Antingen ska alla få fuska eller också kommer ingen kunna fuska. Nej, det är ju det. Det är kommunism. Nej, den uppfanns ju av någon lirare där som... Ja, var i London Communist League va? Den som Cecil Rhodes var väl inblandad, han var väl imperialist han förresten. Han låg väl bakom Gandhi också för övrigt. Och en hel del andra bra saker också va? Eller kanske inte så bra saker. Nej, det är ju det där alltså. Det är ju det. Och ja, det här parallellt pågår arbetet med att skapa en teknisk referensarkitektur för olika länders digitala plånböcker ska kunna utbyta data alltså. Ja, vad ska vi säga? Det där är ju någonting som speciellt alltså. Ja.
Vi får nog välja snart alltså hur vi ska förhålla oss till oss själva och till varandra. Och många tycker då backar vi över klockan då. Men då är det ju inte så säkert att det blir så mycket som blir bättre. Nej. Eller ska vi pröva att köra samma repa ett varv till och ett varv till och ett varv till? Eller åt andra hållet också? Mm. Det är ju svårt faktiskt. Eller inte så svårt kanske. Integritet, ett fokus, ja. Och hur vet vi att inte våra uppgifter hamnar i fel händer? Mm. Ja, det där är ju frågan. Vad som är vad i det här. Det är det ju faktiskt. Ja. Och AstraZeneca förvärvar det amerikanska bioteknikföretaget Cinqor Pharma för cirka 1,8 miljarder dollar. Ja, det är ju konstigt alltså. Mm. Gör ett jätteförvärv här. Verkar på något vis, det ligger liksom i luften att investorsfären kommer att, ja, på något vis. Ja, jag vet inte. Det verkar ju liksom, det verkar påpassat på något vis. Sådär. Kan det stämma? Mm. Det kan nog göra det, faktiskt. Tror jag. Och den amerikanska centralbankschefen Jerome Powell är alltså i Sverige och nu för att delta en konferens om centralbankers oberoende. Mm. Oberoende, ja. Så kan man ha de privatägda då som Fed New York kanske. Det verkar inte vara någon bra idé, ja. Och att de är politiskt oberoende verkar inte heller vara någon bra idé. Speciellt inte system där bankernas pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken. Då verkar det ju för fan helt misslyckat. Mm. Med enskilt kontrollerade räntebelastade skulder som allmänt betalningsmedel. Men my ass alltså. Är det bra det här? Ja, jättebra alltså. Ja. Ja, som sagt. Det går mot sin sotdöd det här systemet och det är ju en frågan om att det här ska göras så smidigt som möjligt. Och därför måste det också dra ut på tiden. Därför förståelsen hos olika befolkningar måste vara anpassad till de förändringar som måste ske alltså. Mm. Det går inte annars. Nej, så illa är det. Ja. Och svenska pensionspengar som sagt alltså på spel i jättebråk och det handlar om Microsoft till exempel då, amerikanska staten i den andra och ja, vad handlar allt det där egentligen? Ja. De här spelen, de här olika World of Warcraft och Call of Duty de här. Det är många som spelar de där har jag hört. Eller rättare sagt, det vet jag att det är så. Jag har någon närstående som jobbar i den här branschen. Liksom. Man skulle man inte kunna ha dem där till något annat? Spelen alltså. Skulle man kunna ha dem som utbildningsplattformar? Skulle du beskriva den verkliga historien med dem där kanske? Ja, det finns ju rätt mycket saker att ta av som faktiskt inte har berättats, det är ju helt säkert, av någon anledning. Men om man skulle säga att anledningen till det här skulle vara målsättning med det här, alltså. Ja. Och man får väl spela in sig på, så att säga, upp till en viss level. Och sen får man, när man ska levla sig upp, så att säga, så får man byta rock, kanske sluta vara så jävla grå, va? Och kanske vara mer vit istället. Lite högre moralisk ställning alltså. Om man ska komma vidare där. Man kan kalla det för indoktrinering om man vill så. Men det skulle kunna gå att göra på ett bra sätt också det här. Man skulle kunna ha verkligheten som grund för en gångs skull till något. Inte bara de här fablerna hela tiden. Faktiskt.
Ja, det är som det är. Var det något av de här bolagen också man använde för att kommunicera i något, ja, jag vet inte. Dels hade de den här mail-server-historien på sidan. Och sen hade de väl något spel också som de körde med Star Wars-historier där, tror jag. Ja, var så. Mm. Kanske det, ja. Kanske det, ja. Och ja, det svenska pensionssystemet, ja. Ericssons sparprogram får nej av facket, alltså. Mm. Det där är ju konstigt. Facket bestämmer det. Mm. Kan inte Väster sköta det där längre? Men som sagt, det måste ju ha kommit på det innan vid Saltsjöbadsavtalen. Att det här kan ju inte liksom vara någon sån här superlösning, det tror inte jag på. Faktiskt inte, alltså. Det tror inte jag. Man måste ju betala en fackbas hellre än man betalar hela lönekollektivets löner för. Det är bara, det går inte, ja. Men ändå inte, alltså. Verkar konstigt. Säger de nej här, alltså. Kan inte Ericsson göra någonting då? Kanske vi, ja. För handen på hjärtat, alltså, det har ju varit mest, han heter ju Ericsson också, Hoffa, alltså. Det har ju mest varit Hoffa och Ericsson för hela slanten här under de sista, ja, 150 åren eller sådär. Mm. Eller inte så kanske. Hur är det då? Mycket speciellt i alla fall. Ja. Och paniken i Washington är ju därefter just nu, självklart, alltså. Så måste det bli naturligtvis. Och, men det är ju fortfarande kvar i det här gamla systemet. Vi har ju liksom inte bytt än. Vi kan ju inte byta förrän dess att tillräckligt många förstår tillräckligt mycket av sina egna känslogrunderna och värderingar för att göra revision av det här. Det måste börja med individen. Det börjar, allting börjar med känslan hos individen. Det är ju där det börjar. Mm. Och då måste man fråga sig själv, är det här en rimlig känsla? Vad grundar jag den på egentligen? Och så måste man analysera det lite mer skarpt, alltså med vassare instrument. Mm. Och de instrument man har, det är ord. Det går inte att analysera det där utan ord. Det är helt omöjligt. Ja. Så är det ju. Ja, det är ju lite speciellt faktiskt. Och man kan ju alltså inte bara bullra på. Jag vet inte om jag har sagt det några gånger, men jag kanske säger det igen då. Det är ingen bra idé där med Hillary Clinton och Gitmo. Ni hade hört det, ja. Mm. Vadå, finns det ingen jävel som tror på det längre? Men det kanske inte gör, jag vet inte. Jag känner inte alla, så det vet jag ingen om. Alltså, nej, nej. Och ja, nu kan man ju börja köra det här hårt, alltså. Och från den 20 så är det ju liksom ett annat läge, det vill säga om en, ja, en 11 dagar då ungefär. Mm. Då kan man säga att det är en, jag skulle tippa på att de här 11 dagarna fram till den 20 januari kan blir rätt speciella, alltså. Det ligger liksom lite i farans riktning här nu, alltså. Mm. Faktiskt, det får man nog säga, ja. Ja. Och 15 omröstningar, ja. Och så behövs det bara en omröstning till då, en misstroendeomröstning, så åker han ut. Och sen behövs det en omröstning till då, så kan någon komma in då. Det blir 17. Så där, by the way, alltså. Vi, ja, släpper inte det än, alltså. Så, men vi vet inte riktigt det. Så kan vi inte säga att vi gör. Vi vet vad det ska på slutet i alla fall. Och ja, det här var så att säga det slutliga spadtaget. Nu är jag grav, nu är jag bara skyffla ner skiten i det här egentligen. Mm. Utredningsmakten här kommer sätta P för det här. Ja. Och man tar den långa vägen, alltså. Det är ju många amerikaner nu som har vaknat i det här och så säga, undrar hur det kom sig, liksom. Och, ja, det är stort och viktigt och det gäller hela världen, alltså, det här. Och sådana här som Eric Swalwell, hur man nu kunde heta det, jag har haft långa diskussioner kring det där, alltså. Ja, och Adam Schiff då, ja, och Kevin McCarthy, de här två, Swalwell och Schiff då, de
skrev ju liksom att McCarthy har fått sälja sig helt till republikanerna för att kunna bli vald till talman. Ja, det var ju konstigt alltså. Men det gick ju inte. Och är han republikan så, ja, det var ju liksom en näsbränna framför näsan. Alltså, big time alltså. Mm. Konstigt det där alltså. Vilken precision. Otroligt. Mm. Vilken dramaturgi. Mm. Vad mycket de här datorerna tycks förstå om oss själva som vi faktiskt inte visar prov på någon större förståelse för själva. Mm. Det verkar lite så. Kanske är det dags att snäppa upp den delen. Mm. Det här med att utgöra en fara för sig själv och för andra. Varför ger man inte små barn laddade skjutvapen och leka med? Vad kan det bero på? Mm. Jag vet inte. Och Adam Schiff, han har ju krävt att journalister ska få kontorna suddade eller raderade på Twitter och Facebook. Ja. Och det kommer ju fram nu. Och jag tror att det, den korrespondensen och sådär, den har väl Elon Musk tillgång till då kanske. Mm. Och det är ju inte så roligt för Facebook att konstatera att man har lånat sig till sånt då. Just det, är ju inte det. Nej. Nu ska de förklara hur det kom sig. Mm. Eller ska de påstå att den där journalisten inte fick kontot raderat? Det kanske inte är så lätt. Tänk om det finns massor med data från Facebook lagrat redan någonstans. Mm. Tänk om det är så. Man vet ju inte faktiskt. De kanske måste använda växlarna också. Möjligen, inte säker på det. Men ändå alltså. Mm. Ja. Det där är liksom, ja, lite trevligt att se nu alltså. Och nu kommer de här undersökningarna igång. Och de här kommer ha sådana proportioner. Att propagandan som man kan tänka sig ägna sig åt det här. Och för att dölja det här. Den kommer aldrig på långa vägar att räcka till alltså nu. Nej. Det finns ju liksom inte på en karta ens. Nu är det ju liksom öppna spjäll här nu som gäller. Mm. Ja. Och det ska alltså vara en enda ledamot som kan väcka misstroendevotum mot talmannen då alltså. Och ja, ifall han inte håller sig till agendan om han lovat sådana grejer. Och representanthuset ska genom en lag maximera antalet år som någon får sitta som politiker i någon av kamrarna. Precis som presidenten har maximalt 8 år, men möjliga 10 då om man så att säga lyckas få till en mycket avancerad variant. Men det krävdes nog nästan en sån dator för att åstadkomma det, skulle jag vilja påstå. Dessutom kommer en lag då som säger att varje lagförslag som läggs vid som ska komma ett beslut, inte som det har varit flera gånger nu då, att man samlar ihop flera förslag som ska röstas på, och inga så kallade omnibuslagar, alltså där det går åt så mycket tid och energi att alltså man hinner inte ens läsa de här grejerna. Så nu får det ta maximalt 72 timmar att sätta sig in i ett lagförslag alltså. Mm. Texas gränsproblem tas upp i kongressen också. Det är ju speciellt alltså. Mm. Och muren ska byggas klar och gränspatrullerna och den här policyn för dem, den ska revideras alltså. Mm. Det är många som utreder här nu, och vad gör Durham egentligen nu? Mm. Han har slagit i backen alltså, kastat ankar eller? Det läcker inte så mycket från den där typen, och det verkar ju mest vara som man sitter och väntar på. Öppna fönster i ett läge och göra det. Det är otroligt vad noga han tycks tajma det här med omgivande utveckling. Ja, de här parallella utvecklingsförloppen. Mm. Verkar märkligt alltså. Duktig den där åklagaren, vet du. Eller så ingår alltid en större planering, en större regi alltså i det här. Ja. Jag vet inte. Det var ju roligt med den här Jordan Peterson där som talade om vad den här datorn kunde också. För det hade ju inte med det här att göra i någon som helst sammanhang. Så det var ju där. Utan, ja. Så alltså. Ja. Och det här med vad då FBI och CIA, justitiedepartementet och
båda kamrarna och representanthuset och så vidare. Vad de håller på med. Five Eyes är någonting i det här också. Och ja, Australien, Kanada, Nya Zeeland, Storbritannien, USA. Så fanns det ju till också där som hade hand telekominfrastrukturen. Ja, just det. Men det kan vi läsa om i Gardell, eller inte, i Agrell kanske. Snarare. I hans bok. Just det, ja. Vi har någon underhållande, höll jag på, sen är det ju inte naturligtvis, det är en föreläsning bara. Ja, ja, hur det här sitter samman och har växt fram över tiden. Det där som andra i alternativrörelsen på något jävla vis tycker är helt ovidkommande. Men jag vet inte, alltså inte det konstigt i det här läget. Det känns lite så. Det borde inte behöva vara så, kan man tycka. Ja. Det där är ju... Ja, de har att stå i alltså. Durhams gäng där, det är bara så. Det är inte tu tal om den saken alltså. Ja. Och det ligger ju liksom i läge med allt det här andra som kommer nu också. Och man kan väl tänka sig att det blir en hel del rättsprocesser nu vad det lider. Mm. Det är ju så. Och är det då liksom krigsförbrytartribunaler också, militärdomstolar, ja då blir det ju väldigt mycket annorlunda här. Sen var ju, det var ju till och med så Medvedev var i farten i den biten, eller den delen också nu. Det är också konstigt alltså, faktiskt. Ja, ja, det är extremt samma individer som gjort allt det här alltså. Det är ju speciellt då. Ja, och många som röstar på Donald Trump förstår inte att USA just nu och före Donald Trumps presidentperiod styrs och styrdes av genom kriminella individer alltså. Det är ju det. Men om man ska få någon ordning på det här, då behöver man nog fan ta tag i toppen i alla fall. Och när man till och med tagit tag i toppen och sagt så här att nej, men vi anser så här att vi tar vårt justitiedepartement så... Ja. Och de lyder ju under sin tur under militären numera i så fall också. Ja. Det är konstigt egentligen. Hur det kan bli här i världen. Ja. Man tror gott om regeringen alltså. Typiskt svensk då. Och de här verken och myndigheterna, och man inser inte att det här styrs av inte några korrupta politiker utan ja, den djupa staten då och de globalistföretag som används för att hantera det moderna krigets tre grundkomponenter. Mm. De lyckas ju liksom med konststycket att innehålla just precis vad som behövs där. Ja, är det inte fantastiskt? Mm. Ja, man kan ju säga så här att det skulle vara svårt att bedriva mediekanal idag om man inte hade tillgång till internet. Och om man dessutom tänker sig att man ska hålla på med massa ja, BBC-övningar höll jag på att säga, men i alla fall ja, Red Bee kanske och så vidare här nu alltså. Mm. Ja, det blir tjurigt alltså, det blir ju det i längden. Det kommer inte bli något lätt alltså. Ja. Tror du det utseendet kan det vara hänförligt i just det här resonemanget tror. Det skulle ju kunna vara det i alla fall. Det skulle ju kunna vara det. Jag vet inte, men kanske ändå alltså. Jaha, och det här med att anledningen att Biden-administrationen har censurerat sociala medier, det har lett till att man har startat en hearing på det här alltså, eller kring det här. Och ja, den tidigare presidentsekreteraren i Vita huset då, Jens Psaki har då, ja, skulle medverka om förhör, ja, behöver inte delta i de här nu. Och chefsåklagaren där, han kan påvisa att en anställd i Vita huset sa till Twitter och tysta Robert Kennedy Jr. Ja, Kennedy Jr. där, ja, konstigt det här egentligen alltså. Mm. Ja, som sagt, kan det finnas ruttna sådana här människor i rättssystemet. Mm. Om man hade nackat Clinton ja, på första impuls där hade det
kom vi fram på samma sätt då. Jag hade nog inte gjort det, nej. Jag hade nog inte gjort det. Och hade det spelat någon roll i stort då egentligen om man gör så? Nej, det hade du inte heller gjort alltså. Nej. Det, man skulle nog få en omvänd effekt, det skulle bli en backlash-effekt på det alltså. Och sen skulle det bli ännu svårare att göra någonting framgent. Så det är dubbelt dåligt alltså. Och som sagt, ja, Zelensky skickade en tweet till McCarthy och skriver att han hoppas på lika positivt samarbete som han och Ukraina hade med den tidigare talespersonen Nancy Pelosi. Och ja, det kan man ju hoppas på kanske, men jag vet inte. Det är penningtvätt, människohandel, biovapen, sex trafficking, ja, olika obskyra grejer då, organhandel och så vidare. Och i amerikanska sammanhang så finns det ju då Biden, Obama, Clinton, Soros och så vidare. Mm. Det där är ju lite som det är nu alltså. Mm. Och det kommer inte gå väl för den djupa staten. Nej, det kommer det inte att göra. Det gör det inte. Och nu har en båt gått på grund i Suezkanalen igen. Och det innebär naturligtvis att de här leverantörskedjorna, eller leveranskedjorna, rubbas. Mm. Ja, det är ju speciellt alltså. Tänk vad det är vingligt om man börjar köra där nu för tiden. Jag vet inte vad det kan bero på faktiskt. Twitter sparkar mera censurfolk. Mm. Det blir bara mer och mer dramatiskt för varje dag som går alltså. Ja. Som sagt, Ukrainas framtid kommer ifrågasättas om republikanerna vinner i USA 2024. Ja. Det är ju lite sådär speciellt. Det är många saker som är oerhört speciella i det här läget. Och fortfarande helt närmast obegripligt att inte folk som ändå säger sig tillhöra den alternativsidan faktiskt börja göra någonting vettigt istället. Mm. Det är konstigt. Det är konstigt. Mm. Som sagt, Tyskland har för avsikt att överföra 40 infanteristridsfordon till Ukraina, men kan än så länge inte hitta fordonen här. Ja. 75% av de utländska företagen stannar kvar i Ryssland, säger Dumans talman där. Mm. Som sagt, Taiwans försvarsministerium rapporterar att 57 flygplan från den kinesiska armén närmar sig ön. Ja. USA och NATO har förbjudit Ukraina att använda sina vapen för att slå djupt in i Ryssland. Ja. Ja. Som sagt, ukrainska kraftingenjörer rapporterar en kritisk brist på sovjetiska transformatorer. Mm. Händer också nu bara. Ja. Det är ju som det är när man inte hittar pansarskyttefordon och sådär. Det är ju liksom sånt man bör hålla reda på var de står någonstans alltså. Ja, och ryssarna nöp på ukrainarna då. Och i det fallet så är det väl fortfarande så att det handlar ju mest om legoknäckt avverkning. Sådär. Så värst mycket reguljär personal är svårt att se att det skulle vara på det viset. Och samtidigt så är det ju väldigt otroligt konstigt det här med den här zirkonbäraren till exempel. Där. Alltså, det är ju... Alltså de här höga hastigheterna som de här hypersoniska apparaterna rör sig med. Och det är ju sånt som tär, det blir lite varmt. Alltså, sådär. Mm, det gäller att inte börja brinna upp alltså, alltihopa. Sådär, ja. Mm. Konstigt alltså. Mm. Och så blir det som Douglas McGregor sa, det är fruktansvärt omodernt med hangarfartyg. Alltså. Fruktansvärt omodernt alltså. Mm. Det är liksom som att behöva skjuta bredsida med
Så alltså. Ja. Som sagt. Ja. Det var ju bra att de la sig på samma sätt. Sådär och så. En vedergällningsoperation då. För det här på midsommarafton. På nyårsafton i alla fall då. Och som sagt. Ramzan Kadyrov har 20 000 man där alltså. Man kan säga att det, möjligheten att han främst ägnar sig åt av alla legoknäktar i olika valda riktningar med givet syfte. Det är nog så liksom. Lite grann. Det är nog ganska kliniskt kan man säga. I den meningen. Jaha, och Ryska federationen vet nog mer om Sverige och Sveriges roll när det kommer till ansvaret gällande nazi- och andra världskriget än vad man liksom kanske har sagt hittills då. Och vi har väl vissa indikationer på redan från Svenska Dagbladets sida att för länge sedan att det hade Stalin alltså. Han skulle ju använda de handlingarna till utpressning mot dem som hade samarbetat med nazisterna sedan långt före 1938. Och han menar ju någonting med det alltså. Så vi har ju varit återkommande spydiga i det här sammanhanget. Men man får nog fram dags att fatta nu att det är så det är liksom. Ja, och Medvedev han föreslog att agera enligt krigets regler i förhållande till förrädare alltså. Vice ordförande för Ryska federationens säkerhetsråd Dmitri Medvedev inledde en korrespondensdiskussion med politiker om behovet av att följa lagar inklusive konstitutionen i förhållande till de som stödjer Ukraina och önskar att deras fosterland ska gå under. Där på internet, telegram och så vidare har en diskussion återupptagits om hur man ska hantera förrädare som hoppat av till fienden och vill att deras fosterland ska gå under. Sen började ett allvarligt samtal mellan hövdingarna och hur man skulle agera enligt lagen eller i rättvisan. Jag måste ge ett förtydligande naturligtvis endast enligt lag, men om lagen inte fungerar eller inte når sitt mål då enligt särskilda krigstidsregler, skriver här Medvedev på telegram. Alltså politiken föreslog att man skulle minnas erfarenheten från det stora fosterländska kriget och olika länder. Enligt honom fanns det i krigstider alltid sådana speciella regler. Och sen kommer det konstigt alltså. Och tysta grupper av oklandligt oansenliga människor som utför dem effektivt alltså. Ja. Och det här förstår nog faktiskt de på Investors huvudkontor. Tror jag. I det här läget i alla fall. Det börjar bli dags för det nämligen. Ja. Det är nog så ja. Och det här med amerikanernas och deras yvigheter så här. Det är som sagt ett annat klimat där. Det är ju så. Det är så. Och ja. Vi kan väl lämna det. Anna Borg för i alla fall årets utmärkelse som vd då. Men utmärkelsen årets vd. Och jag vet inte. Jättebra. Hon har ju gjort ett kanonjobb alltså. Det är ju liksom speciellt alltså. Svenskt alltså. Man får sätta det på näsan på dem. Men skriv mig det på näsan att hon sa hon Hedvig drar jag till öler. Det är lite åt det hållet nästan va? Ugglan Helga också, han dog ju förresten här förleden också han. Bert-Åke Varga. Ja, och den här Michael Curry då på Ericsson Report där, han harvar på helt enkelt. Det är som det är alltså i USA nu. Det har gummit hårt träffat asfalten. Och det är vår roll att visa att vi har gjort vad vi kan för att upplysa oss själva och vår omvärld om tingens ordning i verkligheten. Mark my words to the letter alltså. Det är viktigt. Det är viktigt nu alltså. Och det har varit viktigt hela tiden men nu är det jätteviktigt alltså. Och det är praktiskt då om man har den här Ericsson Globe-bilden och de här fyra herrarna. Det är alltid lite trevligt att kunna slänga upp sådär.
Man kanske skulle kunna säga att den ser ut att kunna bli lite sansbådd. Den är i alla fall inte helt tappad. Det är den ju inte. Nej, det är den inte. Den är rätt så originell skulle man kunna säga i det här läget. Mm. Ja, den är ju det. Ja, ja. NATOs varning till Putin kommer utlösa ett svar alltså. Och ja, hur många gånger har djupa staten försökt komma över Rysslands naturresurser ens? Det är ju några gånger nu. Har det gått bra eller? Kanske är det dags att sluta med det då? Jag vet inte faktiskt. Det är ju lite udda faktiskt. Det får man ju säga alltså. Och nu utvecklar han hur försvarsalliansen aktivt agerar för att kriget inte ska sprida sig. Ja, och det farliga scenariot som man vill undvika. Ja. Det ska inte finnas något utrymme för missförstånd i Moskva, säger Stoltenberg då. Mm. Och ja, jag vet inte. Det är liksom sådär lite halvkulen stämning här. Och NATOs huvuduppgift under det här kriget är att stötta Ukraina och se till så att kriget inte sprider sig. Det har vi gjort genom att tydligt öka vår militära närvaro i Östersjön och ner till Svarta havet. Det ska inte finnas något utrymme för missförstånd i Moskva kring vår vilja att beskydda alla NATO-länder. Ett angrepp på NATO-territoriet kommer att utlösa ett svar från hela NATO. Så länge det är tydligt kommer det inte bli något angrepp på något NATO-land, säger han. Ja. Ja, ja. Mm. Ja. Och den där kryssaren där med cirkonbärarna där. Mm. Den lallar runt, jollar runt där liksom ute i Nordatlanten. Mm. Ja. Räcker det de där ända ner till Åmål? Mm. Mm, ja, kanske det. Faktiskt. Vi släpper inte det där med cornercaset heller, det gör vi inte. Nej, det glömde jag alltså. Glömde jag. Ja, cornucopia. Var någon annan som tog upp det landet här, det här ymnighetshornet? Jag fattar inte ens att det fanns på anglosaxiska sådär, men det är klart det gör det väl då. Mm. Ja, ja. Men då så. Se där, ja. Ja, det är ju lite speciellt. Och efter att ha blivit vald då blir McCarthy tvungen att avslöja the very first bill alltså. Och ja, man skar ner de här 87 000 ja, tjänstemännen då. Mm. Men de kanske var klara med jobbet redan. Eller aldrig tillträdde eller... De skulle ju vara beväpnade också. Mm. Ja. Det var ju speciellt alltså. Får man säga. Mm. Ja, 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 ja. Och som sagt, det blir ett annat system. Men det är inte dags för än. Därifrån är vi långt. Det måste förstås mycket. Faktiskt. Mm. Och ja. Det här med att lyckas hetsa fram det här som man gör i Brasilien. För det är precis som är 6 januari i USA där. Det är naturligtvis så att det finns underrättelsetjänster inblandade i det där. Och om man inte har förstått det innan så är det dags att förstå det nu. Då, att när det gäller telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen i Brasilien så är det precis som alltid. I de här sammanhangen. Mm. Det är ju det. Jag tror till och med det finns telefoner på Kuba också. Jag har hört det i alla fall. Mm. Ja, som sagt. Det där med normalisera förhållandet till Israel där och i arabvärlden. Det, ja, jag vet inte. Som sagt, det hur man än gör nu så står Israel för någonting som är omvälvande. Mm. Och då har man i alla fall Benjamin Netanyahu som vet ungefär vad det här handlar om. Och det är ju kanske bra att ha det nu. Mm. För det är ju en hel del tokigheter alltså.
Det här med Kolomojski som är jude och nazist alltså. Warburgs där. Kallar också sig för judar. Ja, det var ju mycket speciellt. Det verkar precis som att egennytta inte är främst religiöst grundat så. Nej, det verkar vara... Egennytta verkar sitta närmare själen. Det verkar ha med självet att göra. Men det verkar på något vis som att egots roll i självet spelar roll där. Alltså ögonblicksbilden av själen över tid är ju självet då. Ja, det där är som sagt... Man vill inte ha någon normalisering där tydligen. Ja, vi får väl se. Det är ju lite lustigt egentligen. Alltså 100 år sedan. Lite drygt då. Eller knappt ska vi säga. Freden i Lausanne. Det är 100 år sedan. Det är ju det. Och det här med Saudi. Wahhabismen. Sunnisekteristisk extremism. Ja, det där är ju speciellt också. Ja. Och Bolsonaros supportrar stormar Brasiliens nationella kongress. Ja, jag tror det finns underrättelsetjänster med det där. Det tror jag faktiskt. Det tror jag. Och att man inte gör den kopplingen direkt när allting annat är så snarlikt är obegripligt. Går det att komma till rätta med någonting överhuvudtaget i ett land där man inte har kontroll på de här delarna? Nej, det gör ju inte det. Då måste man ner på djupet i det här. Och om man rusar för fort då i det amerikanska fallet till exempel, finns det någon möjlighet då att det får alltså, ja, negativa konsekvenser på utvecklingen någon annanstans där likartade förhållande råder, typ som i Brasilien alltså. Eller kan man säga, är det möjligt att det kan bli på ett annat sätt då? Man kanske inte kan göra på något annat sätt än vad man faktiskt har gjort nu, till och med. Det är ju exakt samma operatörer, det är samma intressen och det är samma allting alltså. Så det kanske måste koordineras internationellt, även ur det perspektivet. Ja. Det kan vi nog fan mig nästan misstänka att det gör. Som sagt, det där med valfusk är ju vad det är i de här sammanhangen just nu. Och man skriver i Omni då, analyser att Bolsonaro har tagit efter Donald Trump i det här. Ja. Det är ju så. Men hur ska man göra då? Om det här är en stingoperation, ett folkbildningsprojekt, då är det ju så. Då är det ju så, ja. Konstigt. Hur många andra sätt kunde man ha gjort på det, tror jag, för att nå samma sak? Vi har det här med Carrie Lake också nu. Ja, hon tänker köra det här till topp. Det verkar ju förberett alltså. För att det ska gå. Vad ska man annars göra då på, från demokratisk till DNC-sidan, DNC-hållet? Vad ska man göra nu egentligen? Vilka möjligheter har man? Sitter man bakbunden? Vad händer egentligen? Det är konstigt. Jättekonstigt är det. Det här med... Det är ju så många valfuskmetoder så att det... Och kan det vara så att det är inte bara mulorna man har så att säga samlat geospatial data på? Nej, det är ju inte det. Och de här utredningarna går parallellt, sa vi ju. Durham där, ja. Konstigt. Är det ingen av de här, alla de här republikanerna som kom på idén om att kanske ta tag i det där lite nu med valet då? Men det är omöjligt. Ja, jag tror inte det, va? Tror inte det. Det är nog lika bra att man snäpper upp det här ordentligt faktiskt, skulle jag vilja säga.
Det vill jag nog påstå. Och som sagt, den här, om det var geopolitiska uppgörelsen eller vilken det var, det tror jag var det. Hur det här sitter samman med telekominfrastruktur och kraftförsörjning och så vidare. Jag har sagt det rätt många gånger nu alltså. Mm. Och vi får väl hoppas att man har säkrat de här dammarna, för det var väl ändå liksom lite av ett orosmoment under ganska lång tid, vill jag påstå. Ja. Vem som äger Nimis och Ladonien, ja. Wilkes, ja. Han visste vad han gjorde. Han visste nog till och med vad han gjorde när han åkte hem till Pamela Geller där i USA. Och hade faktiskt SVT med sig också. De såg sin chans. Ja, det är inte utan att det ser ut att vara lite planerat här. Alltså. Den bilen och den där konst... installationen där som fanns. Snurrade och voltade. Jävla speciellt alltså. Får man ju säga. Jävla speciellt. Ja, kaos i brasilianska kongressen. Ja, jag vet inte. Dags att skrota Gripen. Alltså senast 2030 förordar ÖB ett val av framtidens stridsflygplanssystem. Att välja ett annat än Gripen skulle innebära ett dråpslag för svensk flygindustri. Jaha. Eller skulle det på något vis vara någonting dåligt då, eller? Det där med vapenindustrin, vad gott har den gjort egentligen? Jag är inte säker på vad det är exakt, men det, ska Sverige fortsätta flyga Gripen, ska det vara för att det är bästa alternativet, både sett ur ett nationellt och NATO-perspektiv alltså. Och ja... det kan man ju kanske tänka sig. Det är naturligtvis olika intressen som styr i det här då, eller påverkar det här. Och, ja, det starkaste argumentet alltså. Ja, den här självförsörjningslinjen såklart. Ja. Ja, men de andra länderna då, som de inte har en krigsmaterielindustri värd namnet knappt alltså. Global Eye. Kompatibelt med. Ja, tänka sig alltså. Ja. Ja, kriget plågar återigen Europa och Saab levererar fortsatt stridsflygplan till flygvapnet. Ja, det är som sagt. Inom kort i form av hypermoderna JAS 39E Gripen alltså. Men nu till skillnad från 30-talet är den svenska alliansfriheten snart historia. Ja, det är ju som så, ja. Varje nödvändighet att inköpa sådana utifrån gör oss mer eller mindre beroende av andra stater, hette det en gång i tiden där, ja. Vem är det som bestämmer det egentligen? Ja... en annan fördel skulle vara att svenska stridspiloter som just nu tycks ha lite svårt med motivationen kunde lockas med tjänstgöring och utbildning i exempelvis Florida. Inget ont om Såtenäs flygflottilj, men ett inträde i F-35-familjen skulle öppna nya vyer alltså. Jaha. Ja, ja. Vad ska vi med dem där till? Kanske. Vore det inte bättre att sköta den delen så vi inte behöver dem där? Är inte de där tecken på ett misslyckande i andra änden någonstans? Man kan ju säga så här att krig är ju mer sällan ett tecken på god folkbildning. Nej. Det är ju inte det. Det är ju inte det. Faktiskt alltså. Så det där är ju lite sådär alltså. Den senaste tidens stridsflygsupphandlingar, är Gripen inte direkt hett villebråd på marknaden? Nej, kanske inte alltså.
Kanske inte. Men de amerikanska skattebetalarna ska gärna betala en hel del för allting alltså. Mm. Det är ju så alltså. Mm. Ja, vi får väl se vad det kommer ur det här, men man ska nog inte bli så där jätteförvånad om det så att säga bidde ingenting av det här. Vi måste ha någonting så att säga för upprätthållande av civilsamhället, så det måste vi ha någonting. Men jag vet inte om det här med jaktattackspaning är en del av det. Faktiskt alltså. Faktiskt. Ja, det är lite udda i alla fall. Och vilks det här verket då kan bli byggnadsminne nu alltså. Det är ju lite trevligt faktiskt. Mm. Vi får se vad som kommer mer ur det där då. Och ja, USA döljer alltså hundratals dokument om transaktionerna av Hunter Biden då och hans bror, eller det här Joe Bidens bror. Ja, och vad ska vi säga egentligen? Det är helt otroligt bra tider. Mm. Och nu gäller det att ha gränserna klara, rågångarna klara alltså. Mm. Det är ju så. Faktiskt. Och den djupa staten kan alltså definieras som vad som har avgörande påverkan på moderna krigets beståndsdelar. Mm. Det är ju så. Där är liksom, det är ju kraftsamlat kring de delarna. Med viss naturlighet alltså. Mm. Och ja, är det någon som tvekar i de här, ja. Ja, ja. Det är så bara. Och vi får väl se hur länge det här håller ihop. Alltså, för det kan inte bli så här att man, Jim Jordan, han säger ju en massa saker och är beredd att göra en massa saker igår alltså. Och det är inte så att de inte har förberett sig då inför vad som komma skall, så är det ju inte naturligtvis. Och som sagt, det är ett annat utredningsläge nu helt enkelt. Eller som man sa på någon institution där, det är ett annat forskningsläge nu gäller den här kung Vada då. Mm. Ja. Som sagt, men har MacArthur tagit FTX-pengar då? Mm. Eller så kanske de har gjort det för att man kanske kommer överens med någon som gör det. Ja, vi får väl se helt enkelt. Vi får väl se vad det blir av det. Som sagt, spännande värre då. Donald Trump har laptopen då också. Mm. SVT har också laptopen. Mm. Så det är som det är nu här. Ja. Det är helt säkert. Faktiskt. Och Turkiet vill ha saker, eller vill saker vi inte vill och kan ge. Ja, det är ju speciellt alltså. Det får man ju säga alltså. Ja. Och Telia Sonera, The Art of Corruption alltså. Det var ju, vi hade delat den för något år sedan där. Ja. Samma gäng, samma. De har ju det Elemtel då. Mm. Ja, jag vet inte. Det är speciellt alltså. Måste man nog säga. Och med det så kan man väl säga att den här veckan har väl börjat. Och det börjar lite blygt så här och stillsamt. Eller inte alls kanske. Det är full fart alltså. Big time. Och ja. Kommunism. Ja, ja som sagt. Och laptopen där. Laptop from hell alltså. Och, ja. Det är ju inte så där jätte mycket att diskutera kvar. Alltså. Det är bara att titta när det liksom, det är som en domino. Sådär alltså. Det ena ger det andra. Hela tiden. Och med det så tackar vi väl för idag. Så hörs vi senast på onsdag då. Men som sagt, det kan ju raska över isen också. Så är det ju också. Och då hörs vi på direkten. Okej, så önskar jag er en trevlig måndagkväll.